Det är dags för Hur kan vi live på Draken i Göteborg den 23 april. Många som har frågat varför gör ni live-events, vi lyssnar ju redan på podden. Men syftet med att vi ses live IRL är för att vi ska kunna fortsätta prata med varandra i köttet. Vi ska träffa människor som inte tycker som oss själva och våga prata om saker vi inte brukar prata om. Du kommer träffa otroligt spännande gäster på scen. Henrik Jönsson, Malcolm Chejune, Ann Heberlein, vi har Alexander Bard, Emma von Linné som jobbar som sexarbetare, vi har rektor Hamid och Hanif Bali och det är många fler namn som tillkommer. Så sluta scrolla i ditt flöde, kompis, du hittar ingenting nytt under solen där. Däremot på Hur kan vi live så kommer du att bli triggad, provocerad och inspirerad och utmanad i din världsbild och i dina åsikter. Det är det vi är till för att du ska växa och tänka nya tankar och se världen på ett nytt sätt.